Det är viktigt. Jag håller med att man måste skilja på rasism och sen lite diskriminering. Maria Willemark som är ledare för Frälsningsarmén, hon twittrade igår när hon var, föregår när hon var på Sverige tillsammans. Att så här, Sverige tillsammans är, jag är på plats. Många från hela landet, en klar dominans av ljushyade svenskar. Förhoppningsvis annorlunda om 5 år. Byt ut ordet ljushyade mot mörkhyade. Det skulle bli ett ramaskri, naturligtvis. Så att man måste skilja på vad är rasism och vad är diskriminering. Rasism är naturligtvis när man tror eller säger att du, man blir, alltså det är på grund av etnicitet, när man tror att folk, man diskriminerar folk på grund av etnicitet, jag tänker. Och det är ju rasism och det ska vi absolut inte ha. Tack, Hille, varsågod. Lite kort bara. Du sa att det kan vara åt andra hållet också, det kan det säkert, men det handlar också om makt och maktlöshet. Ofta är det ju så att det är de här ljushyade som vi pratar om som kanske har makten. Och det är de andra. Vi pratar om vi och de andra. De andra är underordnade. Och det är i de lägena som det blir mer allvarligt. Så vore vi jämbördiga så vore det väl inga problem. Jag ska ta en liten kort historia. Jag hörde på tv för länge sedan, det var en liten flicka i Malmö som blev intervjuad. Hon pratade sån här riktig skånska, men hon var jättesvart i ansiktet, hon var från något afrikanskt land. Och så säger den här som intervjuar henne, händer det att du blir retad någon gång? Ja, säger hon det. Ja, väl hänt. Jaha, och vad säger de då, sa den här intervjuaren. Ja, de säger jävla nigger. Oj. Blir den här personen väldigt, väldigt nervös och visste inte riktigt vad han skulle säga. Då sa, aha, och vad gör du då? Tänkte hon en lång stund, så tänkte sa hon, då säger jag väl jävla blek ansikte till dig. Och då menar jag, de var jämbördiga. Det var inte så att hon var underordnad på något sätt. Då kan man kanske tillåta sig sådana förfärliga saker. Tack. Anders, varsågod. Ja, jag får försöka liksom bärga mig från 2 år här. Alltså, att jag tycker att det är viktigt att skilja på fördomar och största allmänhet och rasism som en specifik ideologi. Det beror inte på att jag liksom har personlig inställning till diskriminering och fördomar. Men det finns en gräns som är viktig. Och det är alltså när rasismen tar sig uttryck som judeutrotningarna under andra världskriget, apartheidstaten i Sydafrika, rasförtrycket till USAs sydstater. Alltså när det blir en medveten ideologi, medveten våldsbejakande ideologi. Och det är viktigt att ha den gränsen klart för sig. Därför att vi får liksom bekämpa vardagsfördomarna på ett annat sätt. Vi måste ha en beredskap när liksom den aggressiva rasismen, när den uttalade, alltså läran om att vissa människor är överlägsna andra, sticker upp sitt fulla huvud. Sen menar jag, om jag ska klippa till Sverigedemokraterna här, att det är ju ett parti som har sitt ursprung i en sådan ideologisk miljö. Och även om partiledningen då värjer sig för detta, så är det ju liksom ganska tydligt att en hel del av medlemskadern har ju ganska rasistiska uppfattningar. Det kommer ju fram den ena skandalen efter den andra. Och det är klart man undrar lite över hur ser den interna miljön ut i det partiet som man gärna visar upp utåt. Du får välkomna på några av våra fester, ska vi se. Tack så mycket. Jag tror inte jag kan de somrarna. Tack så mycket. Nu är det Sanna, jag tänker bara fråga som jag vet inte om jag är. Finns det någon skillnad mellan rasism och diskriminering, och på vilket sätt är skillnaden då i så fall? Alltså hur bedömer man om att detta är ett rasistiskt fall kontra att detta är ett diskriminerande fall? Sanna, varsågod. Med den logiken som Anders har, som jag inte faktiskt riktigt fattar fortfarande vad han menar. Men man skulle kunna tänka sig att det betyder att det inte finns någon rasism idag, utan vi är bara liksom människor som går runt och känner oss lite kränkta och några är lite fördomsfulla. Så är det ju naturligtvis inte. Utan vi vet ju att, och det behöver inte heller, rasism behöver inte heller innehålla det våldsbejakande som Anders
lägger in, utan det kan mycket väl också vara, för jag menar det finns en strukturell rasism i hela samhället. Det är därför också människor har svårare att komma in på arbetsmarknaden, har svårare att få en bostad. Därför att det finns en strukturell rasism i samhället, och det är den som vi måste se för att också kunna göra någonting åt. Går man inom villfarelser om att enskilda individer är lite fördomsfulla och att det är därför människor inte får arbete, ja, då har man ett stort problem, menar jag på. Så att, och jag menar, ta en sån här sak som rasprofileringen som har pågått i både på spårvagnarna här i Göteborg men också i tunnelbanan i Stockholm. Vad är det om inte det är rasism? Du ska ge dig på människor som ser ut att vara någonting som inte tillhör här. Och vilka är det? Jag tror att det är viktigt att vi ändå så här öppnar upp ögonen för att det här problemet finns. För om vi inte gör det så kommer vi ta med fan aldrig komma åt det heller. Tack Rosanna. Nästa Kristoffer, varsågod. Nej, förlåt, Sanna. Sen var det. Jag håller verkligen med det som Rosanna sa. Det är felaktigt att se det på det sättet att rasism måste innehålla våld. Vad tror du skapade våldet från första början? Det var en normalisering av rasism i samhället, det som håller på att ske nu. Att fler och fler anser att vissa kulturer är sämre, att man diskriminerar människor på grund av hudfärg och bakgrund. Det är det som sker i samhället, och det är på en strukturell nivå. Och det man gör, det är att man lägger ansvaret på individen. Man menar på att det är individuella problem. Det är för att du är dålig, du är lat, det är därför du inte kan få jobb. Istället för att lägga det på där ansvaret är, och det är i strukturen. Alltså det är hur samhället och historien har sett ut, där man strukturellt underordnat icke-vita, alltså rasifierade personer, och att det fortfarande sker idag. Och därför är åtgärderna som måste tas till, de måste vara på en strukturell nivå. Vi måste börja med normkritisk kompetens på alla nivåer, alltså redan i skolan, all personal, hela rättsväsendet måste ha antirasistisk kompetens, för annars kommer ingenting ändras. Tack så mycket. Nu Kristoffer, varsågod. Ja, nej, jag sitter här också och försöker fundera på vad Anders kan möjligen mena, och det är totalt obegripligt för mig, med mig också. Och, alltså, jag vet inte alltså, vad som är värst, om det är en total oförståelse för vad rasism är, eller om det är en medveten flört med sverigedemokratiska väljare att förminska deras rasism till att vara någon omedveten diskriminering. Och det är väldigt, väldigt skrämmande, men det är tyvärr någonting som vi sett generellt från de större partierna, en flört med just sverigedemokratiska väljare, och att man på så sätt försöker att förminska rasismen, man försöker ta över deras argument, man lyfter liknande paroller och så vidare. Och jag menar, diskriminering, man använder ju rasismen som ett verktyg för att möjliggöra diskrimineringen. Det är ju inte två skilda saker, utan man gör ju en medveten skillnad på människor för att kunna ställa dem mot varandra. Och då måste man kunna angripa det problemet. Tack så mycket, Kristoffer. Nu ska jag se. Anita, varsågod. Rasism eller diskriminering, det går ju hand i hand. Vi uttrycker oss många gånger att det är frågan om rasism, fast det kanske är diskriminering, men det är precis lika illa vilket det är. Här i Göteborg har det inte varit på det sättet alltid. Göteborg är ju en sjöfartsstad, och här har alltid välkomnats folk från alla länder. Men det som har hänt på sista åren, det är framförallt att media piskar upp saker som egentligen är, det kan vara en bagatell, men de blåser upp det för de vill ha fler tittare på TV eller fler läsare av tidningarna. Och då håller de sig liksom inte till saken, utan de blåser upp alltihop, och det ökar rasismen och diskrimineringen. Och framförallt så är det är inte bara romerna. Romerna, de diskrimineras fortfarande. De har blivit en erkänd minoritet, och det är de på pappret.
men de är inte erkända av folket. De har fortfarande lika svårt att få hyra en lägenhet eller få ett arbete. Men det är inte bara dem, utan det har som sagt med hudfärg och etnicitet att göra också. Tack så mycket Anita. Gå vidare. Jörgen, varsågod. Ja, jag tänkte bara svara på lite frågor. Jag tycker att jag har slängt ordet rasism härifrån från högerhållet, fast det kanske är från vänsterhållet. Man säger att rasismen normaliseras i samhället. Och det här måste, alltså jag måste ju, jag vet ju att de menar mig här. Alltså att kritik mot invandring har ju ingenting med rasism att göra. Man måste kunna ha ett antal bollar i huvudet att veta att invandring, att folk har flyttat till Sverige, det är helt normalt. Det har man gjort i århundraden, kommer man göra i århundraden. Ja, alla har vi vänner, bekanta, släktingar, arbetskamrater som gör fantastiska insatser i arbetslivet, näringslivet, drivet företag. Och det kan man ju ha i huvudet och samtidigt vara emot den här stora, kostsamma, massiva. Alltså man måste ju kunna ha de två sakerna. Och du, som du sa här nu, att vi måste kunna ha en saklig debatt. Hur ska vi annars kunna lösa de här grejerna? Vi måste kunna sitta ner i samma bord och samtala i en hövlig ton så att alla får komma till tals. Det tycker jag.